allesammans, nu tänkte jag berätta lite om saffran. Den i pulverform där saffranet redan är malt. Där kan man ju inte heller riktigt garantera hur hög saffransmaken är. För att man kan ha fått med lite utfyllnad kan man säga från blomman när de har malt det. Men för att använda den här pulverform, då skulle jag säga att man behöver kanske hetta upp den med mjölken eller tillsammans med smör eller vad man nu ska ha den till när man bakar. Men är det så att man vet att man ska baka väldigt mycket med saffran, då skulle jag rekommendera att man köper hela pistiller, maler ner dem lite lätt och så blandar ut dem med lite konjak och råströsocker. Konjaken kommer göra att liksom man drar ut smakerna ifrån själva pistillerna och så får man också liksom mer koncentrerad smak av saffran. Och så bakar man hela julen och blir det över så kan man förvara det till nästa år. Lycka till!